Hur hårt kommer jag dö nu? Åh! Oh! Det här var den sista poäng. Vad i helvete? Mister. Mister? No bricks. Mister no bricks. No, no crash. Mister no bricks. Ah! Helvete, nu kommer ju hela jävla raketen igen då. Tog tanken. Ja, han säger bara, han bailar. Det är bland det kassaste jag sett. Det är en ganska ja.